min plan är att jag ska bli första svenska världsmästare i den här konstellationen, men att vi på sikt ska producera många svenska världsmästare. Så att jag är väldigt hedrad att ha det här gänget med mig. Vi har kommit fram till att Mini är det bästa alternativet för oss. Det är en otroligt bra bil. Not only will Patrick be competing at Rally Sweden in a Mini, but also he will be a nominated driver for the team alongside Danny Sordo. Det krävs ju ett otroligt engagemang från alla håll för att kunna lyckas med sån här satsning hela vägen. När den här idén dök upp med alla de här rallyprofilerna runt omkring så kände jag att det här låter jättespännande, jättekul. Det här är någonting som jag tror att jag skulle kunna bidra med på något sätt. Hur känns det att bli utvald som förare i Sweden World Rally Team 2012? Det är helt fantastiskt att ha det här gänget bakom för mig som stöttar upp mig nu och ger mig sista pusselbiten för att kunna kliva in i VRC som jag har drömt om så många år. Det är en otrolig känsla och jag är riktigt laddad för svenska rallyt. We're obviously delighted to have Patrick in the team starting off with Rally Sweden, and I hope that will be the first of a number of events that we'll do. But Sweden is a great place to start, obviously for the new Sweden World Rally team and for the relationship between Patrick and Pro Driver and Mini. Vi tycker det är enormt spännande att få vara med på den här som egentligen är en talangsatsning, att få fram då en svensk världsmästare, få fram någon som går in i ett fabriksteam om kanske ett eller två år och därefter så fylls det på. Det är väl det som vi ser är intressant, att det är den här långsiktiga satsningen, att det här är inte bara i år utan det är nästa år och året därpå. Nu börjar vi med Patrik och sen kommer någonting efter det. Så det är jättespännande tycker jag. De team som finns i rallyvärlden idag, bilfabriker och så vidare, de vet ju vilken Björn Valdegård och Siv Blomqvist är, och står vi bakom ett sånt här projekt så hjälper det nog. Det öppnar då dörren lite extra tror jag när det kommer en förare typ Patrik, och som också alla team i hela världen vet vilken han är, för han är ju trots allt varit juniorvärldsmästare och han har kört massor med internationella tävlingar. Men kan vi då sparka på bakifrån så tror jag att det hjälper.